Jajamensan, hjärtligt välkomna till dagens avsnitt av Träder Life Simulator 2 här på min YouTube-kanal. Vill du prenumerera, du som är ny på min kanal, då klickar du på premium-knappen och sen så följer du mig på min kanal. Och glöm inte att klicka på ringklockan för då ser du vad som händer här på kanalen. Och kan vi nå upp till 200 prenumeranter här, då blir det party kanske, man vet aldrig. Kanske ett nytt spel, man vet aldrig. Och vill du se ett nytt spel, då kan du skriva i kommentarerna vilket spel du vill se. Men nu ska vi ta rallyhingsten till affären. Gamla betan. Så, då ska vi se hur mycket vi kan sälja nu då för då. Det var ju inte mycket. Ska vi se hur mycket det här handlar för då? Nej. Den personen vill inte handla. Snåljåp. Jag lägger minus. Det här är ju inget bra. Och 40 på kortet. Inte bra. Nej. Ingen som vill handla idag.
finns det inget de vill ha. Ja, men... Aha. Var det ett enkelt litet äpple? Åh, 31 kronor. Perfekt. $62 intjänat. $70. Tack, nu börjar det rulla in. Ja. $86. Jo, det tar sig. Ja, jag får väl låta någon. Nej, han vill inte köpa någonting. Jo, riktigt snålig hopp. $5. Sakta men säkert. Jo, sakta men säkert. $106. Nu börjar det. Och nu börjar de handla. $114. Så ja. Nu ser vad den här då. Köper då. $122. Perfekt. Börjar de handla någonting.
Så, ja. Duktiga kunder får du säga. Åh, nu är de nu är de duktiga. Ska vi säga, fortsätt så där. Hohoho. Nej, han vill inte köpa någonting. Det dög inte. Som den här gubben vill köpa någonting. Ja, men så är han köpte någonting. Och så byggarbetaren vill ju köpa någonting. Nej. Han var inte heller sugen på någonting. Jaha, kom han tillbaka nu igen? Jaså, ändrar han sig? Han kom på att han skulle köpa någonting. Jo, han kom på att han skulle köpa någonting. Ja, vi låter det ta slut på hyllan, då kan man börja... På någon hylla, då kan man fara och fylla på. Ja, men sådär ja. Nu börjar det komma in lite cash. Kan du handla mer? Jo, då kan man föra och fylla på några hyllor. I hyllan. Perfect. Har ju tidningsställ ute också. Där de kan köpa tidningar. Och börja sälja tidningar också? Ja. Men det här är ju ta slut på. Nästan ena hyllan, då kan vi åka och köpa någon liten grej till att börja med. Då måste jag till banken och försöka sätta in lite pengar på kortet också. Och lite grejer på banken också. Ska vi se vad som är bra.
Baguetten var ju bra pris, så den kan vi ta. Pasta, det var också bra pris på den också. Åh! Sen tar vi en sån där, det blir perfekt. Och så får vi fylla på butiken lite smart.
Nu jäklar handlar de. Jo, det är riktigt bra. Ja, men det ser ju bra ut. Stänger vi butiken. Sen åker vi till. Åker vi till banken. Och för in lite pengar så vi kan börja betala utav lånet. Och föra in lite på kortet. Så, då har vi 240 på kortet. Jo, det låter mycket bra. Pengar på i fickan i plånboken. Och så måste man sätta in pengar på banken så de anställda kan få lite lön. Jo, det är en riktigt bra fördel.
Jo, annars blir de riktigt sura. Precis. Ja. Jajamensan, tyckte du om den här videon som du satt och kikade på, då trycker du upp en tumme upp, och tycker inte du om den här videon, då trycker du ner en tumme. Eller så letar du upp mig på Instagram och följer mig där. Men nu tänkte jag ta och tacka för mig, och sen så ses vi, och sen på återseende.